Nu är det dags att köra lite rent torrflugefiske idag med en liten fin tvåa. Är det faktiskt så att vi har sett en fisk som står och vakar där. Tidigt på dagen än så länge, och just den här ån är jag lite osäker på hur kläckningarna är. Här kommer det i och för sig en gul forslända vad jag kan se då, men de brukar ju vara lite tidiga. Så hur det blir med vulgata och danica just här just idag, det vet jag inte. Men jag vet ju att vulgatan och danikan kläcker för fullt i andra åar i området, så att det borde ju komma. Där kommer det en till. Ja. Nej, det börjar bli dags. Ska se om vi kan få den här nere. Ja, gott. Ja, fina. Mm, jättefina fiskar. Många, många små. Ja. Jag var på den. Jag såg den under vattnet. Där ja! Ho, ho, ho! Ja, den var uppe och tittade på den igen. Här får nog byta fluga om den ska gå på den igen. En liten trasig, söndertuggad Europatolva. Kanske? Det var något. Så blir det. Oj! En liten perfekt torrflugöring. Nej! Ah!
står det en lite bättre fisk där, mitt i strömmen där, hoppar in över kanten där, i solen. Ska vi ta den? Jag kläcker lite dagslänning nu för att få oss. Ja, kommer lite garn i krön. Bye bye. Det blir inte lätt, du. Nej, du. Ja, vi ser hur många flugor den går åt. Ja, precis. Men det är ju, alltså, skrämmer man dem så skrämmer. Det är ju vad det är. Ja. Mycket att göra åt. Du får flippa ut flugan. Ja, jo, så är det. Jajamän! Oj, oj, oj! Nu börjar svårigheterna. Men vad fan, här är inte jag tänkt alls. Den tog. Ja, den tog. Men, nu ska jag, det är ju grenar överallt. Ja, roligt. Oj, vad fint. Ja, det är fint. Svårt ställe. Ja, ja. Riktigt fin. One pound. One pounder, kan man nästan säga att det är. Ja. Jättefin. Åh. Oh. Hej. Gud, vad roligt. Ja, härligt. Jag trodde jag hade skrämt den. Ja. Men det hade jag inte. Man var ju tvungen att liksom... Ja. Ja, det är tassen plus meter, kanske. Det är ju spelat, utan nu är det dagsländer. Ja, vad fint. Vad var han tog på då? Den tog på en fallskärmshackad oliv dagslända. Mm. Jag har sett någon sån här faktiskt som har gjort den. Den har en storlek på den. Jag vet inte om det är 14 eller 12. Den är liten, tung. Grassad, tungt under. Ja, det var coolt. Det var ju trångt som attan här. Alltså. Ja, det var det. Vad kul.
Ja, det finns en till där uppe. Nu står det en till där och vakar stadigt här nere på ett precis lika svårt ställe. Jag håller på att debattera lite med mig själv om jag ska smyga ut och försöka släppa ner den uppifrån. Eller om jag ska försöka flippa ut den nerifrån. Det ser ju omöjligt ut. Ja, det ser väldigt svårt ut att göra. Det är ingen rekordfisk, men det är klart godkänt. Men nu var det en stund sedan han vaknade. Om den är så spokig att han blir rädd av det, så... Ja, det blir där vaknade han. Där var han. Ja då, det är allt samma sak. Ja, det kommer inte bli lätt i alla fall, ja? Nej. Klurigt. Klurigt värre. Om man drar den fram där och släpper ut den av till grön, bara flyttar ut den. Ja. Där vakar han. Där du. Ja. Ja, ja. Jag tror det. Nej, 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 nej. Inte mer där. Nej, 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 nej. Vad är det? Wow! Oj, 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 det. Titta vad fin. Vilken fin fisk. Ja, jättefin. Oj. Jag simmar. Hej då. Gott. Ja, vilket ställe. Häftigt. Gott, coolt. Och så står det en till då? Står det en till där uppe, ja. Men den står ännu sämre till. Den står under grenarna, precis uppe under stockarna. Den får jag ge mig på. Det får bli en sån här. Till next time. Next time.